Hej på dig! I detta avsnitt så blir det grävmaskinsmäck. Det är nämligen så att hela grävaggregatet ska bort. Det är lite glapp. Så nu ska det fixas. Häng med vet jag! Ja, här står jag 1,65 lång och ja, det är väl ett tecken på att maskinen är ju inte jätteliten. Och den här armen då ska ju bort från maskinen. Men det är lite att greja med nu då. Så det är ingenting som man gör i en handvändning kanske. Sen finns det klart svårare saker också, så tusan. Och ingen minns en fegis och man läser saker. Jajamän, yay! Det blir nog väl. Kollar du nu hur det ser ut med glappet? Yes. Ska vi kika hur mycket det glappar i själva bominfästningen här? Ja, vad är det du håller på med här nu då? Vi ska ju försöka fixa glappet där. Bommen sitter fast i maskinen. Så nu har vi grävt ner skopan. Så förhoppningsvis står ju armen ganska stabilt nu då. Ja, det är ju en fördel om den står stabilt och inte välter eller håller på. Det är ju ganska tunga grejer är det ju. Så det ska ju helst inte krångla där. Ja. Det blir spännande att se var glappet är, hur mycket det glappar. Axlarna kanske är slut och lite sådär. Men, Alltså jag vet inte om spännande är rätt ord. Nu är det bara, ja. det är ju, jag tänker det är bra att ta tag i det innan det blir värre då. Ja, bara köta på. Vi kämpar på. Alltid är något. Alltid är det något. Gött. Yes. Ja, nu ska vi lossa här så att vi får bort det här blocket. Och så ska vi väl se. Alltså när vi lyfter här så vill vi få med det upp så att vi sedan kommer åt och lossa här också. Och få ut de axlarna liksom. Är det någon som har något bra tips på hur vi ska göra här nu när man håller på med och greja med detta? Skriv jättegärna i kommentarer om ni har gjort det här förr och kanske har något kanontips. Det är alltid välkommet med er som har erfarenhet av detta och vill dela med er. Gulvet. Så ja, ska vi se här. Kan få ordning på det. Sen får man väl se lite om vi ska köra expanderbult här vid axlarna sen. Eller man kan köra vanliga axlar. Det är lite var glappet sitter. Sitter liksom glappet i rambenet på utsidan så lär vi ju köpa expanderbult. Men det ger sig. Jag har meckat isär och börjat mäta lite på grejerna. Var glappet är. Det känns kanske lite väl optimistiskt tror att man bara kan byta ledlagarna om det nu är det. Så ja. Yes, just get to it.
Det är bara att mata på nu. Det är ju det. Det är ingen annan som kommer komma och ta arbetet ifrån oss. Nej, så är det ju. Det är bara att göra. Precis. Första skruven är hopp om att få loss i alla fall, för den har lossnat. Den andra var nästan lös, så det var ju gött. Vad har du hittat för grejer? Lite förlängare och grejer här. Lite förlängare och grejer. Så jag kan ta den rakt uppifrån, det hade varit rätt gött. Ja, det blir lite mer kraft. Och det går lite snabbare, den där fasta nyckeln med. Gött. Det är så roligt detta, eller hur? Ja, det är det. Och solen skiner. Ja. Det kunde varit regn och blåst. Precis. Stormat och haft sig. Efter att gnälla. Det kunde varit 25 minus. Så. Just det. Är det någon som ser någonting där inne? Nej, jag ser inte där nere. Nej. Det är en massa slanger i vägen. Där sitter den. Gött. Gott fläsk. Tjong i medaljongen. Oj, oj, oj. Hela orkester här. Det här är framtiden. Framtiden är här. Kolla. Ja, det kommer så fint. Utväxling. My God. Och detta är en av de svåra. Like a glove. Oj, han Det kunde gick ju spilla mig fint. ut. Det gick ju bra. Så gött. Det är som du brukar säga, så här nära färdigt har vi aldrig varit. Nej, den har jag ju kört med i många år med alla projekt. Exakt. Tar vi den andra då. Det går att komma åt. Massa löv där. Är det någon som ser någonting där inne? Inte denna någon. Nej. Vi får se med henne. Oj, oj, oj! Kolla! Även en blind höna kan... Nu är inte han lös än, så man ska inte sträcka hej kanske. Men 75% är läsat i alla fall. Det är bra. Där kom han. Himla bra. Det är väl smått. Det är bra. Det är inte bara nackdelen med att ha lite läckage. Det är inget ont som inte har något gott med sig. Ta-da! Nice. Bra, bra. Ska vi kika framsidan nu då ju? Jag kommer. Gött. Har vi de här två på framsidan också.
Ja, men det känns hoppfullt. Jag tar lite tag här när man skruvar loss den sista. Där har vi de fina. Som vi kikar här nu så är ju faktiskt de två där borta. Bra. Så nu, om det nu skulle spänna lite i slangarna när man kör ut själva bommen sen, då kommer ju liksom inte slangarna gå av, utan då kommer du lyfta lite i blocket istället. Det är vår teori i alla fall. Så ja, kanske dags att lossa axeltapparna nu och själva smörjnycklarna här. Eller smörjningen som sitter där in på axlarna. Och så de bultarna då. De två som håller axlarna. Det blir väl nästa steg tror jag. Eller tror du? Ja, jag litar på dig. Och det känns ju väldigt logiskt. Tror det. Tror jag med. Ja, hämta min verktyg. Yes. Jag tror inte jag kommer åt den. Se om jag kan få loss den lilla plåten här. Det är ju lättare sagt än gjort. Känns som att man får slå inifrån där kanske. Men något händer ju. Ja. Ser nästa hur den sitter. Nej, skruvmejsel får det bli där. En tanke. Jag har ju för sig kubbfoten här. Ja, inte den lite tjock. Händer något? Ja. Inte jättelätt med vinklarna. Så det här går ju fint ju. Han är så snäll mot oss, H7an. Det är vi glada för. Så. Nu går det att ta ut den sprinten här, för nu är den ju liksom lös. Tillbaks de här två kanske. Nej, det gör vi inte. Då var det andra sidan. Yep.
däcket. Åh, min rygg. Min gamla rygg. Ja, den gamla ryggen. Ja. Jaha, då skulle det ju i praktiken gå att starta maskinen, kanske klappa lite och rycka ut dem. Men sen är den lös. Så det är sådär spännande. Men det kanske vi ska vänta med, så kan vi ta det imorgon bitti typ. Nästan kapat av en stock och tagit här under. Ja, det känns ju Så bra. man säkrar med något. Det tycker jag verkligen. Eller typ ett par stockar och lite sånt, så det blir en liten sån kryssfunktion eller något. Ja, får fundera lite på det. Så nu blir det inte mer gjort idag. Nej, inte jättemycket, men kanske lite. Ja, men vi ska inte lossa den helt. Det känner jag inte riktigt att... Det är ändå lördagkväll, lite kul får man ha. Ja, precis. Ja. Jag tänker så här, nu lägger vi ut det här. Det är lördag. Ja. Vi lägger ut den här nu på kvällen, filmen. Och så tänker jag att alla ni som har erfarenhet av sånt här arbete får gärna komma med tips. För hur tänker vi kring slangar och... Alltså jag vill ju helst inte lossa mer slangar än vanligt. De här feta, grova hydraulslangarna här. Så det hade varit fantastiskt nu när detta ändå sitter löst. I och med att vi skruvar loss de 4 skruvarna. Att jag kunde hängt med upp kanske lite. Eller framåt om vi kör fram. Kör bak i rämmaskinen rätt sagt, och bommen stannar kvar här framme då. Så ja. Please, kom med tips här nu. Skriv kommentarer. Hjälp oss. Yay. Eller hur? Ja, det är grymt tacksam. Ja, bra. Tjo, tack för att du tittat. Hej då!